Klart för ny start. Klart. Ett. Två. Kör. Mellanhästar 5, Hurricane Zone FT. Galopp 2, Kung Jagge. Där invändigt finns 3, GT Gordon. Galopp 7, Queen Mischief. 5, Hurricane Zone FT leder där bakom som andra nummer 3, GT Gordon. Vi har där utvändigt 10, Hicoline som fjärde, 1, Force Amber. Viss körning om täten upp till 500 meters passeringen. 5, Hurricane Zone FT leder. Travar halvvarvet på 1.18,6. Då har vi galopp för 10, Hicoline. Fram utvändigt nummer 6, Dragila. Utvändigt som 2, nummer 8, Grissini Herbs. Tredje ytter 11, Trophy Launch. Invändigt som 3, 1, Force Amber. Följer som diskvalificerad häst nummer 2, Kung Jagge med Daniel Sjön. Blir som 4 på innan, det gör 4, Friends Andrew. En bit ner, fjärde ytter 15, Cool Moon, 11. Diskvalificerad häst nummer 10, Hicoline, Torm Horpestad. Trophy Launcher på gång via tredje samtidigt som ledande 5, Hurricane Zone FT har travat kilometern på 1.19,5. Får nu 11 Trophy Launcher på utsidan. Tittar vi längre ner i fältet, femte ytter 12, Ivan Ivanovic. Där bakom följer 14, Chip and Dip. En bit ner, 50 in i 9, Shakira Key. Man leder gör 5, Hurricane Zone FT med 11 Trophy Launcher på utsidan. 3, GT Gordon som tredje, som fjärde, 1, Force Amber. Provar i spåren gör 8, Grissini Herbs. Samtidigt som 11 Trophy Launcher tar över täten här med ett drygt halvvarv till mål fram som andra, 8, Grissini Herbs. Liten lucka ner till tredje hästen, 1, Force Amber. Så ser det ut här i slutsvängen. Par längders ledning för 11 Trophy Launcher. Där bakom 8 Grissini Herbs. En bit ner till de övriga upp som tredje, 15 Cool Moon. Galopp 1, Force Amber. Par längders ledning här vid upploppets början för 11 Trophy Launcher. Där bakom 8 Grissini Herbs. På längdes ledning 11 Trophy Launcher. Som andra 8 Grissini Herbs, Björn Goop sitter, Seakri Sulken. Det är 11 Trophy Launcher.